Ja, detta med ljuset, där fick vi ju en genomgång av hur ljus kan se ut och att det faktiskt är lite olika också. Det jag ska tala om det är då hur ljuset faktiskt kan påverka oss människor. Jag är psykolog i grunden och tycker att ljus är väldigt intressant, för här möts naturvetenskap och samhällsvetenskap på ett positivt sätt. För ljus relaterar vi ju faktiskt till oss själva hela tiden. Vi vet idag att ljuset medverkar till att styra vår vakenhet. Och vi vet också, precis som Dan påpekade här, att vi har levt med dagsljuset under väldigt lång tid. Så den första frågan man kan ställa sig, vad betyder då dagsljuset för oss? Och vi ska ju veta det, att vi människor här uppe i norr, vi kanske tillbringar över 90% av vår vakna tid inomhus. Och i värsta fall kan vi hamna i lokaler som denna. Och här är ju dagsljustillgången minimal. Nästa fråga, för sen kan det faktiskt vara på det sättet att vi hamnar i miljöer där det finns relativt lite dagsljus, kanske inte så här helt utan det. Men spelar det då någon roll hur ljuset ser ut i det här rummet, hur vi fördelar ljuset? Och den tredje frågan var just den som Jim ställde. Spelar ljuset någon roll för inlärning? Lite av detta skulle jag försöka beskriva här. Precis som vi alldeles nyss fick höra så har vi ju då de fysikaliska aspekterna på ljuset. Jag vill tala om det kanske som då en kvalitativ aspekt. Det här diagrammet visar då, precis som Daniel gjorde, att vi ser kurvan för dagsljus som innehåller alla regnbågens färger. Sen har vi olika typer av konstljuskällor. Vi har ögats känslighet vid omkring 555 nanometer och sen vet vi idag också, ny kunskap har visat att för att styra vår vakenhet, ja då är vi som allra känsligast i det blå området. Det finns ett stort antal studier där man har undersökt var är det sker en blockering av melatonin som är ett sömnhormon allra bäst. Och det kommer Claes att prata lite mer om. Men det har man sett att det ligger någonstans mellan 460-480 nanometer, alltså i det blå området. Vi kan då konstatera alltså att dagsljuset innehåller, som vi sa, alla regnbågens färger och skiljer sig därmed från konstljuset på det sättet. Kvantitativt, så när vi är ute, och det vet ju alla ni som håller på med fotografering, att inomhus måste vi oftast använda oss av en blixt. För trots att vi upplever ett utrymme som ganska ljust så är det ju väldigt mycket mörkare än om vi befinner oss utomhus när solen väl är uppe. Även dessa gråmulna, trista dagar som Dan var ute och mätte i förra veckan så får vi ganska mycket mer ljus utomhus. Vi mäter ibland ljuset i ett mått belysningsstyrka. Det kallas för lux, den här sorten då. Och vi behöver ungefär 500 lux någonstans för att kunna se och arbeta. Sen när man kommer över 40 så börjar det bli värre, det behöver bli mycket mer ljus. Men utomhus, även dessa gråmulna trista dagar, så är vi uppe i nivåer på kanske 5-6 tusen lux, och det kan stiga ytterligare högre. En solig sommardag, då har vi 100 000 lux utomhus. Så den andra saken vi kan slå fast är att dagsljuset är också så mycket mer än konstljuset. Så där har vi en liten bakgrund till vad vi måste tänka på när vi då börjar använda oss av belysning inomhus. Och då ska vi titta lite på skolbarn. Jag kommer ju från miljöpsykologi och vår tidigare professor var Richard Küller som var en pionjär inom det här området med ljusets icke-visuella effekter. Det var studier som han påbörjade i slutet av 70-talet redan. Och en studie som han genomförde, det var där han följde skolbarn
som hade placerats i klassrum med och utan fönster. Och man kan naturligtvis fråga sig varför man stoppar in barn i klassrum utan fönster. Och det första skälet var att ni vet ju att de pedagogiska intentionerna växlar över åren, och en period så ville man ha stora öppna ytor och inga klassrum. Och sen kom det en ny trend och då skulle man ha tillbaka klassrum. Man behövde fler klassrum, det blev fler elever och då byggde man väggar inne i den här djupa huskroppen. Och naturligtvis vissa av dem saknade då fönster och där hamnade barn. Det andra skälet var faktiskt att det fanns några pedagogiska tidskrifter där man hade studerat effekter på barns inlärning. Och inga tydliga resultat, men en tanke var att hade man inga fönster, precis som vi har i den här lokalen, ja då skulle ju faktiskt eleverna, eller de som lyssnade på läraren, titta ditåt och ingen annanstans. Och det var kanske inget bra skäl, för det gjorde att läraren eller föreläsaren kanske inte riktigt tog sin uppgift på allvar. I vilket fall som helst så klassar man ut på det här sättet. De här barnen följdes då under ett helt år och resultaten visade, för första gången kunde man i den studien också visa att det finns någonting vi brukar kalla för kronobiologiska markörer, och det är ämnen i kroppen som varierar över dygnet. Men de varierar också när vi är långt från ekvatorn över årstiden. Vi ser här till vänster ett exempel på en kronobiologisk markör, kortisol, som är ett stresshormon, och det följer en kurva på morgonen, att det stiger på morgonen. Vad man ser på den här figuren är att i barnen i klassrummet med fönster, där skedde det nedgång från september till december, och borta i februari så gick värdena upp och sen planade ut. Medan barnen som satt i fönsterlösa klassrum, ja, de började på en lägre nivå, sen fortsatte de neråt och de kom aldrig upp i de nivåerna som barnen i klassrummet med fönster gjorde. Så det var en indikation på att detta med tillgång till dagsljus hade betydelse. Det andra resultatet visar relationen mellan sociabilitet, alltså intresset av att hjälpa varandra att jobba tillsammans, och kortisolnivåer. När vi hade högre kortisolnivåer, då var vi också mer intresserade att jobba ihop. Medan man fick det motsatta när det gällde det enskilda arbetet. Så här kunde man se en indikation på att miljöförhållandena, i detta fallet med och utan dagsljus, faktiskt kunde påverka ungarnas beteende. Avslutningsvis kunde man också se ett resultat för de barn som satt i fönsterlösa klassrum, att deras sjukfrånvaro var något högre under den mörkaste perioden i december. Detta då om dagsljus. Det har gjorts fler studier efter detta, och man har visat att dagsljuset tycks då spela en roll både för de kronobiologiska markörerna och barnens beteende. Så vi har lärt oss en sak. Fönster i skolmiljöer är ingen dum tanke. Det har vi ett stort glädje av. Men vi vet också att dagsljuset, det når inte så långt in i byggnader. Huskroppar idag är ofta ganska djupa, och det är ju inte alltid vi putsar fönsterna ordentligt heller, och då tappar vi ännu mer av det infallande dagsljuset. Vi behöver också ett tillägg av konstljus, speciellt vi som bor långt från ekvatorn. Och där har vi då ofta satsat på den visuella aspekten av belysningen. Alltså vi har belyst arbetsytor, så vi kan se och arbeta med det vi har på arbetsytor. Och det är naturligtvis jätteviktigt. Det måste vi kunna göra. Men vi bör också ta hänsyn till omfällsljuset. Och det har vi då tittat på och spelar någon roll för vår vakenhet och hur vi mår när vi ser på omfällsljuset. Och det har vi tittat på i laboratoriestudien, där vi faktiskt då kunde se att det blev skillnader. Ju mer omfällsljus,
desto högre nivåer av kronobiologiska markörer. Vi känner oss mer aktiverade, men vi uppskattar inte allt för hög nivå. Den kunskapen tog vi med oss till en studie där vi jobbade tillsammans med forskare vid City University i London och följde skolbarn under ett helt år i 4 klassrum. 2 experimentklassrum och 2 kontrollklassrum. Och där hade vi också i ett experiment och ett kontrollrum dagsljus från 2 håll, så vi både kunde titta på omfältet där vi i experimentrummet hade 75% omfältsljus. I det ordinarie klassrummet där har man ungefär 55-45%. Resultaten visade att under den mörka årstiden i klassrum som hade mindre tillgång till dagsljus så fick vi signifikanta skillnader, bland annat avseende ungarnas resultat på tester i läsning, i skrivning och i matematik. Jag har tagit fram ett exempel här och då såg vi att det var från september till januari. Båda förbättrades, men de som hade ett omfältsljus, de förbättrades något mer än den andra gruppen. Denna skillnad försvann sen över hela året, så den mörka årstiden är väsentlig. Avslutningsvis så kunde vi än en gång konstatera att dagsljuset är av betydelse. De här känsloskattningarna barnen har noterat och de känner sig under året visar att även i England så sker det en nedgång under hösten ner till den mörkaste perioden på året och sen går det uppåt. Men den röda kurvan visar de som hade något mindre tillgång till dagsljus och den övre kurvan visar gruppen som hade mer tillgång till dagsljus. Så fortfarande håller detta i sig att dagsljuset är mycket betydelsefullt. Så sammanfattningsvis, dagsljuset har alltså spelar en stor roll. Ljusets riktning bör vi också tänka på. Och ljuset kan faktiskt ha betydelse för vår inlärning. Speciellt långt från ekvatorn under den mörka årstiden. Detta kan vi åstadkomma, för i den här engelska studien så tittar vi också på energianvändningen. Detta kan alltså åstadkommas utan att vi ökar energianvändningen. Och då har vi ändå använt oss av helt ordinära lysrörsarmaturer. Talar man vidare om LED, som är det vi kommer att forska på i framtiden, så finns det till och med möjlighet att spara rätt stora mängder på energi. Tack så mycket.